Eller maskin. Hyr där proffsen hyr. Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. Ett stort bråk har utbrutit inom Socialdemokraterna i Umeå. Alejandro Caviedes, styrelseledamot i Arbetarekommunen, går på sin blogg till attack mot Anna Sjödin och anklagar henne för svågerpolitik. Nu väljer Sjödin att tacka nej till att sitta i Arbetarekommunens styrelse. En ny restaurang slår i nästa vecka upp portarna i Bågenhusen. Restaurangen kommer att fokusera på kött och grillat av hög kvalitet, men det kommer inte att bli några ockerpriser enligt ägaren. Vi ska ha ett skäligt pris till en bra och hög kvalitet kött, så att jag tror att det kommer funka jättebra. Jag tror det blir bra för alla att det kommer mer kunder hit. Personalen på Mariakyrkan i Umeå tar lördagens Earth Hour på allvar. De genomför en orgelkonsert helt utan elektricitet, vilket innebär att de kommer att måste trampa orgeln. Tre personer kommer att turas om att sköta bälgen. För er som ännu inte sett VKs nya nöjesprogram Fredagsfeeling så är det ett hett tips. Det snackas om boomen av lyxiga, avancerade och coola cocktails i Umeå. Och programmet gästas av Paradise Hotel Christian som avslöjar den situation i reality-serien som han tycker var pinsammast. Missa inte det. Till sist, hetast idag, det är de här turtledove-havsörnarna som fångades på bild mitt i själva akten. Bilden togs utanför Umeå av Gösta Sebfolk. Mer om det som jag tagit upp i vecka 100 här idag och längre inslag det hittar du på vk.se. Ha en riktigt trevlig helg. Vi ses!